Vet du, jag har en gång fått ett brev från Kronofogden i brevlådan. Har du och jag fått fick panik. Hej och välkommen tillbaka till podden Fråga Magda med mig Filippa Flod tillsammans med experten själv Magdalena Kowalczyk, där vi svarar på dina frågor om privatekonomi. Eller hur, Magda? Japp, på det som man behöver ha koll på. Vi har ju fått in mycket frågor, men jag tänkte att jag skulle börja avsnittet lite annorlunda och fråga dig, för att jag har länge funderat, har du aldrig gjort bort dig när det kommer till ekonomi? Vet du, jag har en gång fått ett brev från Kronofogden i brevlådan. Har du och jag fått fick panik. Ja. Alltså, jag som är väldigt skötsam. Jag Ansiktet lever utåt för att varumärket. inte få brev. Exakt, jag är ansiktet ute för att inte få brev. Vad det var så här. Jag är egenföretagare också, så jag har ett aktiebolag. Och när man ska betala in sin skatt då, för att man har deklarerat, då har man ju dels sin personliga skatt och sen så har man aktiebolagets skatt. Ja. Och det visade sig att jag hade betalat in rätt pengar, men till fel konto. Så att jag hade skickat in till aktiebolaget och inte till mitt eget. Men det struntar ju Skatteverket i. Och vad som händer med alla statliga skulder, så skatteskulder men även så här, trafikavgifter och CSN, det passerar inte ens inkassoledet. Det går direkt till Kronofogden. Det går direkt till Kronofogden. Så jag minns det så tydligt, den här känslan av Kronofogdens logga på min... För då tänker man ju automatiskt också att man har missat massa inkassokrav däremellan. Ja, jag fick panik när jag såg den här logotypen. Så jag har verkligen respekt för alla som stressar. Ja, det förstår jag. Nu har jag visat min. Ja. Vad har du då? Ja, jag misstänkte att jag skulle vända på frågan. Nej, men jag har ju, jag är inte ansiktet utåt som du är, så att jag har gjort några tabbar. Men min största tabbe skulle jag säga är att, vet du vad påminnelseavgiften på CSN är? Nej. 450 kronor är den påminnelseavgiften. Och det här visste inte liksom, jag när jag skulle börja betala av mitt lån. Men under liksom, 2022 så infördes ett nytt studielån. Så att om man hade lån under den tiden så men då ville regeringen underlätta omställning på arbetsmarknaden och höjer åldersgränsen. Och därför blev det typ ett nytt lån. Så att då hade man 2 lån. Och enligt någon lag så får inte CSN slå ihop de här lånen åt en, utan det måste man själv gå in och göra. Och det hade jag ju inte gjort då. Så du hade 2 olika lån? Så jag hade 2 olika lån, vilket innebär då att typ, nu har jag snittat här på min första, efter jag var nyexaminerad så 770 ungefär betalade jag som CSN-avgift, alltså den här avgiften som man betalar på lånet liksom. Eller vad menar du? Amorteringen? Avbetalningen? Alltså avbetalningen, det var 770. Och sen så var det expeditionsavgiften på 150 kronor. Och då var det ju 770 gånger 2, bara det, för att det var 2 olika lån. Så det var 1540 kronor. Sen expeditionsavgift gånger 2, 300 kronor. Och sen påminnelseavgift gånger 2, 900 kronor. Så den räkningen landade på 2740 kronor ungefär. Mysigt när man är student och lever på CSN. Ja. Det var fantastiskt. Okej. Vet du, jag tycker inte du har så mycket att skämmas över. Det där känns som en kommunikationsmiss från CSN. Men det var också, om man har upptäckt att man har dubbla lån, då kanske man inte ska dra på sig 2 påminnelseavgifter när man väl har upptäckt. Sant. Dyr läxa. Det är de man lär sig av. Japp. Och apropå läxor man lär sig av, så ska vi återgå till dagens ordinarie program. Och vi ska börja med att titta på lite bortklippt material från tidigare. Ska man köpa riktigt silver eller investera i ädelmetaller? Intressant. Det här tolkar jag som att frågeställaren har läst i press. Det finns faktiskt ett format här på EFN Ekonomikanalen som heter EFN Råvaror, där man pratar om vad olika sorters råvaror kostar. Och då har den här personen uppmärksammat att ädelmetaller som guld och silver har ju stuckit i pris rejält det senaste året. Varför är det så? Jo, det är så kallad geopolitisk oro, när det är stökigt i världen och man inte vet hur det blir med räntor eller med byteshandel eller med tillgångar, olika så att säga abstrakta tillgångar, så är ju metaller, guld och silver, det har ju ett beständigt värde. Det blir en så kallad trygg hamn. Så att guld har stuckit, silver har följt med. Sen är det också så, utöver att guld, det vet man ju, bling, tunga kedjor, det har ett värde. Men silver har ju dessutom ett användningsvärde
i mycket av det som faktiskt är industri som pågår i världen idag. Ja, men just det, man pratar ju mycket om gruvor. Precis. Ja. Jo, men gruvor, men också varför gräver man? Varför har man gruvorna? Vad gör man med silvret? Jo, man använder det i elbilar och tillverkningsindustri. Så att därför blir det som extra tryck på silver. Och då pratar man ju ofta om så här, ja, men du ska investera i silver. Och nu undrar den här personen, ska jag köpa en fysisk silverklump? Eller på vilket sätt ska jag investera för att vara med på den här uppgången? För att jag tänker att silver fortsätter att gå upp. Och det här spelade vi in när det var fortfarande en jättevinter strax efter årsskiftet. Och vad som hände kort därefter, det var att i januari och februari månadsskiftet så störtdök plötsligt silverpriset med 30%. Över en dag utan några som helst liksom, rimliga förklaringar, utan några som helst underliggande marknadshändelser. Så det här blir liksom ett bevis på att, men att det rör sig så här och att det inte finns några trygg hamn pratade vi om i det. Precis. Den viktiga lärdomen här, det är att man ska kanske inte investera för spekulation, och i synnerhet inte om det är en marknad som du inte riktigt förstår. Viktigt. För att det är riskfyllt att spekulera i saker man inte är insatt i. Och hade man gått in i silver efter att så här, när Aftonbladet och all kvällspress skriver att det här är en marknad som boomar, då vet man att man är sist på bollen. Men just silverprisdyket visar att så här, ja, men det är riskfyllt att spekulera. Det är det viktiga att komma ihåg. Sen då, för att besvara frågan, så att vi ändå ska lära oss nu, för det finns ju faktiskt råvaruhandlare och analytiker som pratar om olika sätt att vara med på uppgången av olika värden. Så är det så här, nu tar vi silver som exempel. För det första, man kan ju köpa ett smycke eller en silvertacka eller en klump. Det kan man göra om man nu gissar på att den här klumpen kommer gå upp i värde. Precis. Då ska man komma ihåg för det första, jag behöver köpa en rätt rejäl klump med silver för att den ska liksom ha något värde som växer. Ja. Vart ska jag förvara den här klumpen? Ja. Hur ska jag försäkra den? Och hur lätt är det att likvidera den? Det vill säga att sälja den och få tillbaka pengarna. Det är inte självklart den dagen som du känner att du behöver pengar. Nej. Så att konkret som silverklump, det har sina utmaningar, men det är i alla fall ett sätt. Ett annat sätt är ju att man köper något som liksom ett värdepapper. Att man köper en andel på någonting som jackar i det här silverpriset. Hur menar du då? Ja, men till exempel, vi har pratat om fonder innan. Att fonder är en godispåse som man köper lite blandade tillgångar. Det finns någonting som heter ETF som är Electronically Traded Funds. Alltså börshandlade fonder som inte bara är då baserade på som aktier eller räntor, utan som faktiskt baserade på exempelvis silverprisindex. Okay. Och skillnaden då mellan en ETF och en fond, det är att du handlar den på börsen, vilket betyder att du köper den liksom i realtid. Du trycker på köpknappen nu. Då köper du den nu. Du får betala den här handlingsavgiften som heter courtage, vilket du inte handlar för när du köper fonder. Och priset sätts ju hela tiden i realtid, medan fonder kan ju ta en dag eller två att köpa respektive sälja. Ja. Så det är skillnaden. Men oavsett så blir ju, du kan söka då för ETF och sen silverindex om du tror på lång sikt. Inte för tokig spekulation, utan du tror på lång sikt att men silver kommer behövas. Så då är en silverbaserad värdepapper så som en silver-ETF. Ja. Det tredje alternativet om man vill ta rygg på en silveruppgång man förväntar sig, det är ju att köpa silverrelaterade bolag, exempelvis gruvbolagen som ju gör silverfyndigheter. Ja. Och då får man googla helt enkelt så här, bolag, gruva, silver och så vidare. Ja. Men den viktigaste tumregeln som jag ändå vill skicka med, det är just att när du läser, när det står överallt så här, det här priset har stuckit, eller som, jag vet inte om
Jag är så gammal så jag minns börssommaren 2021 när det till och med stod... Jag levde 2021. Du levde 2021, ja. Men det stod det till och med liksom kvällspresstidningarna så här, börsen all time high, varje dag nya rekord. Jag hade människor som skrev till mig och sa så här: hej, är det en god idé att ta mitt CSN-lån och peta in på börsen? Eller ännu mer, är det en god idé att ta ett lån av någon kreditgivare för att stoppa in på börsen? För det står ju på löpsedlarna. Så här, nej, om det till och med står på löpsedlar, då är du sist ute. Då är det någon annan som har gjort det. Jag tycker det var bra du sa i något annat avsnitt som vi spelat in att så här, man får inte liksom gratis tips, utan då är det en rådgivare som tar betalt för att ge tips. Exakt. Så det kan man ju ha med sig också. Liksom. Exakt. Så det om silver. Det om silver. Ja. Men då hoppar vi vidare då. Här är en fråga som har kommit in. Vilken är den största fällan för att glida ner i dålig ekonomi? Alltså, vad skulle kunna... Vilken fälla kan man råka hamna i? Ja, det är väldigt, väldigt enkelt. Så fort man spenderar pengar som man inte har, antingen nu eller om 30 dagar när fakturan ska betalas, då tar man en risk. Då sätter du dig i en skuld. Och det är ju en sak för de som har en fast lön. Då kan man säga att man planerar sitt ekonomi eller planerar sin cashflow. Men den största fällan att börja skaffa sig problem, det är att du spenderar pengar som du inte har. Och sen när det är dags att betala så var du kanske sjuk. Eller du fick inte så många pass och timmar den månaden du skulle jobba. Eller din inkomst blev inte vad du hade räknat med. Nej. Och du halkar efter. Och då börjar det ticka förseningsavgifter och ränta. Och där är det. Så den största fällan är att spendera pengar man inte har. Det är vad som gäller vårt eget beteende. Sen om man hade ställt frågan så här, vilken är den största anledningen till att folk hamnar hos Kronofogden? Så är det att livet händer. Det är fortfarande sjukdom, skilsmässa och dödsfall. Så att någonting skakar om, men man får mycket, mycket mindre pengar. Du kan inte betala. Så det kan vi inte påverka. Hur vi spenderar pengar, det kan vi påverka. Var smart. Bra, och att man tänker att livet kommer hända. Man kan förbereda sig på det. Hur förbereder man sig på det, Filippa? Man har en buffert som man kan använda om livet händer. Vilket det ju oftast gör, som vi också har konstaterat. Sidekick. Filippa också. Jajamän. Exakt. Då hoppar vi vidare till nästa fråga då. Hur mycket ska vi ha i buffert? Min bank säger 20 000. Här utgår jag ifrån att banken har frågat den här tjejen: vad har du för livssituation? Hur mycket har du in? Hur mycket kostar ditt boende? Vad betalar du? För det finns liksom ingen absolut siffra som angår alla, utan ytterst handlar det om utifrån ditt liv, vad du har för boendekostnader och matkostnader. Har man barn, har man djur, har man fordon som måste finansieras, så gäller det ju att kunna försörja sig själv och det liv man har. Jag rekommenderar att man åtminstone kan bära sig själv och sina fasta kostnader i 3 månader, i ett kvartal. Så att jag vet inte riktigt, 20 000 låter väldigt lite, måste jag säga. Men jag vet ju inte så mycket om den här personen kanske bor hemma och inte betalar så mycket. Eller precis liksom. Så. Om man har väldigt låga omkostnader så klarar du dig betydligt längre på 20 000 än om du har en hyra att betala i Sverige 2026. Ja, bra. 3 månader ungefär ska man tänka. 3 månader, då har man liksom beräknat sina egna kostnader. Ja, bra. Jag tänkte också ta upp, alltså, vi pratade ju i ett tidigare avsnitt om hur många som är skuldfria, som du svarade på. Och under det avsnittet så la vi också till en liten omröstning på Spotify där vi släpper avsnitt bland annat. Och där var frågan, har du CSN-lån? För vi ville liksom göra en liten marknadsundersökning. Men det är kul att lära känna er också. Ja, exakt. Hur står det till med era CSN-skulder? Ja, vad tror du då? Hur många var på ja, hur många var på nej? Vilken var övervägande mest liksom? Jag tror att fler än hälften hade CSN-skulder. Det var faktiskt det jag trodde också. Men det är 46,2 som har ja.
Alltså att de har CSN-lån. Och 53,8 som säger nej, att de inte har. Okej. Ja, Men det kan men det kan ju bara betyda att det kan fortfarande betyda att man pluggar. Det är bara att man kanske inte har fått en skuld än. Precis, att man inte tar lån, för man kan ju ta bidragsdelen. Verkligen. Men då vet ni i alla fall hur det ligger till. Ja, kul! Ja, vi slänger in lite frågor ibland, så håll utkik och var med. Ja, var med. Det är trevligt att lära känna er. Jätte. Ja, men tack för att ni har tittat på det här avsnittet och lyssnat. Ja, vi ses nästa gång. Det gör vi. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.